Äntligen dags för tävlingssäsong igen. 2018 har knappt börjat, men ligacupen drar igång nu till helgen. Dalić Savić, regerande mästarna BP, kliver in i U19-klassen igen. Tankar inför ligacupen? Tankarna är ju självklart att vi ska försvara våran ligacupguld, och samtidigt så får killarna riktigt bra matcher i den här gruppen som vi har hamnat med tillsammans med Djurgården, Hammarby, Sollentuna och Djursholm. Så att vi ser fram emot utmaningen och se till att försöka försvara guldet såklart. Det blir en tuff utmaning. Endast ett av lagen i gruppen går vidare till semifinalen i Göteborg senare i mars. Hur tajt kommer det bli? Det kommer bli jättetajt, och de första två omgångarna så har vi ju först Djurgården och sen Hammarby i de två första omgångarna. Vilket gör att det gäller att vara med från början, och 6 poäng där tror jag kommer att räcka till för att vinna den här gruppen i slutändan. Men skulle vi tappa poäng i de första två omgångarna så blir det riktigt, riktigt tajt att försöka ta oss ifrån den gruppen. Inför Liga-kuppen så har ni spelat två träningsmatcher mot seniormotstånd Lidingö och Bo. Tankar från de två matcherna? Bo FF var för 2 veckor sedan, och de var riktigt jäkla bra. Det var en tuff utmaning fysiskt. Vi hanterade matchen på ett bra sätt. Vi hade mycket boll i den matchen. Och ju mer boll vi hade, ju tröttare blev Bo FF, och till slut så kunde vi avgöra matchen i 80:e minuten med 2-1. Vi kanske borde gjort något med mål där, men jag är jättenöjd med killarnas insats. Matchen mot Lidingö så var jag tyvärr inte på plats, utan jag var på konferens med Tipselit i Spanien, och Erik har rapporterat att vi var ännu bättre i matchen mot Lidingö, och det var ju glädjande att höra att så många spelare tog ett kliv till i sin prestation. Och tävlingssäsongen drar ju igång Liga-kuppen och sådär, men det finns ju ett ännu större mål, och det är ju U19-svenskan Norra, och den har ju förändrats lite i upplägget i den här säsongen. Ni är regerande mästare i serien. Tankar där, går det att vara lika dominanta som ni var 2017? Ja, det är ju förhoppningen. Vi vill ju vinna alla våra matcher vi spelar i, och det är en del av killarnas utbildning att dels göra bra prestationer men också att göra bra resultat. Och nu får vi verkligen möta de bästa lagen i Sverige på hösten. Och det är ju klart att vi siktar på att vinna den enkelserien på hösten, men det kommer bli jäkligt tufft, men vi är beredda att ta den utmaningen.